Vem sköt porslinshandlaren Bengt Norman? Svaret kanske finns i Stockholms undre värld. Och hur vanligt är det med förfalskade svenska sedlar? Och hur ska man se till att inte bli lurad? Och så om den fullkomligt osannolika grodmanskuppen i Göteborg. Hej och välkomna till veckans brott. Ett återkommande tema i kvällens program är pengar. Hur vanligt är det, Leif, att just pengar är drivkraften bakom brott? Ja, det är mycket vanligt naturligtvis. Det är över hela skalan från rena vinningsbrott då, som bostadsinbrott, rån, förskingringar, bedrägerier. Även till mord faktiskt. Det är inget ovanligt motiv. Vid mord kanske det enskilt vanligaste. Det andra är då olika typer av, vad ska vi kalla det för, känslomässiga tillkortakommanden som handlar om sex och svartsjuk och sånt där. Mm. Det blir en hel del om rån i kvällens program. Men först några ord om veckan som gått. Hovrätten sänkte ju straffet mot polischefen Göran Lindberg. Mm. Han dömdes ju till 6,5 års fängelse i tingsrätten. Hovrätten dömde det till sänkte det till 6 års fängelse. Ja, jag sa ju mellan 6 och 8, så jag är fortfarande med på banan. Ja, man ogillar det. Det var ju väldigt många åtalspunkter. Man ogillar en av dem som tingsrätten tog. Och det räcker då. Men i allt väsentligt så stod det ju kvar. Det är inga större skillnader mellan de här domarna. Man är rörande överens i det mesta. Förra veckan dog en 21-årig man i Karlstad efter ett polisingripande. Och det finns uppgifter i Aftonbladet om att poliserna tryckte ner mannen på mage i polisbussen. Han hade handfängsel på ryggen. Det här kan orsaka syrebrist och det kan förklara hjärtstilleståndet. Den här händelsen utreds nu. Vad säger du om det? Ja, det, sånt här händer inte ens en gång per år, men någon gång vartannat år. Och det är naturligtvis fruktansvärt tragiskt. Men man ska vara klar över att polisen gör varje år här i landet ungefär 100 000 ingripanden mot folk där de inte är helt överens, så att säga, där det kan bli brottslingsmatch och så. Det är gripanden, omhändertaganden och alltså konfliktsituationer som man reglerar då med varierande grader av våld. Va? Och i det läget så händer sånt här naturligtvis. Det. Men många tänker säkert på Osmo Vallo för 15 år sedan. Och då ändrade man ju ändå riktlinjerna för hur man fick, vilka grepp man fick använda. Ja, precis. Ja, men det är ju så att det är en viss avstånd mellan lagtext och så att säga batong då. När man väl är där så händer det saker som man inte enkelt kan styra över. Och det är olyckligt naturligtvis, minst sagt. För man ska inte placera en person på mage under längre tid. Nej, det vanliga är ju att man brottar ner dem, lägger dem på mage, bojar händerna på ryggen och så sätter man knät mot för att hålla kvar dem där, va, så att de inte ska sparka och sprattla. Och det är en väsentlig skaderisk när man gör på det viset. Finns det inte andra metoder? Jo, det finns det visst. Men man ska vara klar över att ingen av dem är sådär särskilt säker. Och om du har en person som ska gripas eller omhändertas och sprattlar emot kraftigt eller kanske ägnar sig och slår tillbaka och sådär, då sånt här händer. Nu till kvällens olösta fall. Och då handlar det om ett rån i Stockholm för 12 år sedan som slutade med att porslinshandlare Bengt Norman dödades. Ja, jag hämtade pappa i Täby med bilen. Vi åkte och parkerade vår bil på Surbrunnsgatan där vi hade vårt garage. Det var snö ute. Vi gick ner till butiken som vi gjorde varje dag. Han lite snabbare för han var lång och hade långa ben och jag fick springa efter. Julhandeln hade börjat komma igång. Det var ju den 12 december. Klockan blev 4 och det var jag och min pappa och Elisabeth och Linda.
Vi skulle precis stänga. Han var ute och plockade in såna där flaggor. In kommer då en man och han är i ålder 25 till 30 år och 170 cm lång. Ser inte så mycket ut som så att han inte är så skräckinjagande. Jag vill ha alla pengar, sa han. Alla pengar, sa han. Poängterade det då. Har man jobbat en hel dag så ger man ju liksom inte bara bort sina pengar. Eller jag gjorde inte det då. Det är någonting jag alltid kommer ångra att jag inte gjorde. Han hoppar liksom jämfota runt den här disken. Trycker ner mig i kassan och jag är ju kvar där för att jag tänkte inte ge honom några pengar. Pappa kommer då i det skedet in från gatan och jag skriker på min pappa. Förmodligen någonstans där så ska ju han hjälpa mig. Monikas pappa Bengt här, han har ju jobbat här under lång tid även fast han är till åren så att säga. Det här var ju en kraftfull kar som inte drog sig på något sätt att försvara sin dotter med full kraft. Det blir ett bråk. De slåss lite. Far runt där och så helt plötsligt så hör jag då det här skottet liksom. Och så säger jag till honom att sköt du min pappa? Men jag fick inget svar varken utav honom eller utav min far. Jag blev helt tokig, hoppar över en disk som jag inte förstår hur jag kom över. Får tag i en batong, river killen i ansiktet, försöker hålla honom kvar. Därför har vi ju DNA på det här som det finns lite blod också. Han tappar ett glasögon i fallet också. Det finns ju också någonstans dokumenterat. Men han försvinner ju ut genom dörren. Efter det att det här skottet har brunnit av så tar gärningsmannen till sin tillflykt ut på gatan och vidare över bort mot port nummer 44. Det har också visat sig att han har tagit upp lite snö och baddat sitt ansikte i de här skadorna som han fick. Vidare så tar han sig över gårdarna och kommer ut på Surbrunnsgatan 43. Härefter så slutar spåren. Jag kommer ihåg honom som han såg ut då. Han var ju inte maskerad på något sätt och han hade liksom en väldigt ärrig hy. Hade ett hår som var lite parsaktigt, lite rufsigt, mörkt. Så att ibland så ibland har jag funderat på om det var en peruk han hade på sig eller inte. Jag har ju vaknat många nätter och bara sett den här mannen så här liksom och blivit jätterädd liksom. Och jag har också många gånger gått på stan och trott att jag har sett honom. Så jag går ju fortfarande och letar efter den här personen. Ja, om man tittar på kartan då, Leif, var... Ja, det här är Odengatan och det här är Sveavägen då. Sveavägen, Odengatan och butiken ligger på Odengatan en bit där, ungefär öster om Sveavägen. Och sen så kilar gärningsmannen tvärs över gatan, försvinner in genom en port. Och sen har han då trixats över gårdarna här. Och sen kommer han ut på Surbrunnsgatan där. Mm. Och flyktvägen här var preparerad tydligen. Ja, värst det. Det fimpar i blåsan. Ja, antingen det eller också så är det så att han har väldigt bra lokalkännedom. Men att han har lokalkännedom är nog klart. Men visst, det där är en väldigt praktisk flyktväg. Det är det ju. Du kommer ut på en parallellgata här. Surbrunnsgatan, när det här larmet går, för det kommer att göra oavsett vad som händer. Då kommer ju polisen med stor sannolikhet på Sveavägen respektive Odengatan. Mm. Vad säger det om gärningsmannen? Ja, han är inte helt bakom flötet. Va? Och om man nu ska spekulera, för det här på Surbrunnsgatan så upphör ju spåren. Om man nu är så pass... vass som man ju verkar då ha preparerat sin flyktväg, helt säkert kan man inte vara. Då ska han röra sig i den riktningen österut, alltså mot strömmen ner så att säga. Det är så bland annat Mia Ilovic gör efter att han mördat Anna Lind. Han går åt fel håll. Mm. Och det är många som har gjort.
Men just att han tar den här vägen genom gårdarna, kan det tyda på att han bor här i området? Ja, eller att han i vart fall har vistats här. Jag är ju själv uppvuxen i de här krokarna och vi sprang ofta omkring och lekte på de där gårdarna. Och de är då husen, huskropparna sitter ihop, men sen är de olika fastigheterna ofta avgränsade inne på gården med en mur, va? Så man får ägna sig åt vissa gymnastiska övningar. Mm. Ska man ta sig på gården från nummer 3 till nummer 7 så måste man forcera ett par sådana här murar på vägen. Men vad är det då för person som begår ett sånt här brott? Aj, det är mycket indikerar att det är en yngre missbrukare med tidigare brottsbelastning, ganska omfattande sån då, som gäller just sådana här narkotikabrott, bostadsinbrott, bilstölder, allt det där. De begår också rån av den här typen, butiksrån. Och det var inte meningen att han skulle döda? Nej, jag tror inte det, utan det är det här handgemänget då som gör att det hela går överstyr. Men rubriceringen är ju att det är ett mord. Va? Men om det är en person, en narkoman, som har ett visst kriminellt förflutet, var letar man efter honom då? Ja, det är ju irriterande. Va? Dels har man inte fått in några sådana där tips som man ofta får när sånt händer i de kretsarna. Och det förvånar och irriterar. Det andra är ju då att det tycker inte var så att han springer runt och babblar om det här. Så att det finns folk i hans närhet som kan höra av sig. Och sen det där att man inte kan hitta honom i våra spårregister. För man har ju som sagt ett DNA på honom. Han har inte dykt upp där. Mm. Det är ju lite irriterande. Men en del av de här personerna som håller på med sånt här, de kan vara ganska isolerade och enstöriga. Och det kan vara en sån figur som är aktuell här. Mm. Men polisen står och stampar. Men ett år efter det här rånet så får utredningen en ny skjuts. För då kommer nämligen ett brev. Det första brevet kom ju till butiken. Det låg där en morgon och så stod det då till dottern på brevet. Så stod det då att jag skulle gå in på en hotmailadress. Jag fick ett lösenord och då så fanns det då ett långt brev där om som förklarade varför någon hade gjort det. Alltså den här personen då hade en nära relation till han som hade skjutit min pappa. Jag har en del information om olyckan som ledde till att farbror Bengt dog förra året. Jag vill inte framträda, men har skapat en e-mailadress genom vilken vi kan kommunicera om ni har intresse därav. Jag ber er respektera min önskan att vara anonym. Vi vet ju att den som skrev det brevet har kännedom om saker som hände inne i butiken som ingen annan visste om i det skedet. Liksom. Ja, det blir en ny fas i utredningen som startar upp nu. Och den här personen tar sig runt i Stockholms centrala delar på olika IT-caféer. Vi hade en brevväxling som höll på i nästan ett års tid. Och det var ju polisens gärningsmannaprofilgrupp som då skrev mina brev så att säga. Då. Ja, men det kändes ju inte verkligt. Det kändes ju, som jag sa tidigare, att man liksom var med i en roman nästan. Det här är ju inte normalt. Alltså, jag är en vanlig människa, sånt här kan inte hända mig. Rätt som det är så får vi in uppgifter att han sitter på ett speciellt café. Och det här caféet ligger ju alldeles i närheten av mitt över, kan man säga, Normans butik. Då. Och efter ett års tid så tog de ju en man på bar gärning som satt och skrev då till mig. Han blev ju sen släppt. För att enligt honom så hade han tagit över det här från någon annan. Och de här breven är ju så att de faktiskt ändrar karaktär. De blir hotfullare, de skriver, alltså det är två olika språk kan jag säga. Det är inte samma svenska man använder. Och till slut så krävde han ju mig på pengar också. För att avslöja vem som hade mördat min pappa. I och med att vi får kontakt med den här personen så hålls det ju förhör med honom. De här förhören ger ingenting. Det är inte gärningsmannen som vi har fått tag på helt enkelt. Vi gör ju tester naturligtvis, DNA-prov. Däremot kan det ju vara så att han vet någonting. Han har kunskap om det som han inte har berättat för polisen. Eller kontakt med någon annan i så fall som har kunskap om den här händelsen. Vi har ju så mycket. Alltså, vi har ju DNA, vi har ju signalement och vi har alla de här breven, men ändå så händer ingenting. Och så vet vi att det finns mer än en person som vet. Det är ju inte bara gärningsmannen som vet. Kan det vara så, Leif, att den man som greps men som sen avfördes,
tog över korrespondensen från den riktiga gärningsmannen som skrev då de första breven? Ja, nej, jag vet inte. Jag får för mig att det är en kvinna som har skrivit de första. Mm. Så att man kan inte på några enkla statistiska grunder säga att det här är någon som bara försöker göra sig märkvärdig och intressant. Utan det är sannolikt så att den här personen som konverserar, eller de personerna om det nu är flera, att de har en viss bäring på vad som har hänt åtminstone. Mm. Här finns också Daniel Lutman. Välkommen hit. Tack. Du har skrivit boken Jag är wanted som handlar om din tid som kriminell. Ja. Och vid tiden för rånet mot Bengt Norman så rånade du också butiker. Hur är det när något sånt här händer och någon dör vid ett rån? Är det någonting som sprids i kriminella kretsar och man talar om vem det var som utförde det? Ja, alltså det här pratar folk om. Det är speciellt när det rör sig som ni pratade om tidigare om att man tror att det är en missbrukare. Så att det pratas om det helt enkelt. Det är fler personer som vet om vem gärningsmannen är. Och varför når det inte polisen då, Leif? Jag är inte så säker på att man vet det faktiskt. Som jag sa, det finns vissa av de här är väldigt enstöriga och isolerade. Va? Så att det behöver inte vara så. Daniel här är med säkerhet topsad. Något får man tro det. Så att de har man naturligtvis tittat på. Va? Man har slagit upp personer med den här brottsbakgrunden som finns i registren och som man kollat. Och de har då kunnat avföras en efter en. Mm. Och man, som jag säger, om man nu håller på med sånt här till viss omfattning, då blir man med hög sannolikhet topsad ganska snart. Även för bostadsinbrott och sånt där så blir man det. Va? Men den här personen finns inte med där. Det kan naturligtvis vara så att han har slunkit ut innan, han kan ha dött eller råkat ut för något. Mm. Det är hög dödlighet på personer som håller på med sånt här. Men om du som tittar vet någonting, hör då av dig till oss. Adressen finns på vår hemsida. Förra året så rånades 1154 butiker i Sverige. Det är mer än 3 butiker om dagen det. Och Daniel Lutman, vad var det för butiker du rånade? Ja, vi rånade livsmedelsbutiker och vi rånade alltså, guldsmeder och olika butiker. Och speciellt under jultid och ja, de sista månaderna på året när det var riktigt stort cashflöde så planerades väldigt mycket rån. Och det betyder inte att jag själv utförde dem utan vi planerade dem tillsammans och så var det folk som också hjälpte till att utföra det. Så att... Hur valde ni ut de här butikerna då? Man fick tips och... under hela året innan så hade man helt enkelt bara ja, sett ut vissa butiker man trodde det hade stort cashflöde. Mm. Var du beväpnad? Ja, man var beväpnad när man gick in och rånade i med vad butikerna. Då? Med pistol oftast i butikerna. Så. Och sen började du råna värdetransporter? Ja, sen eskalerade det till värdetransporter några år senare så, ja, när jag var äldre. Hur var du beväpnad då? Då var jag beväpnad tyngre med AK4 och med skyddssäker väst och så andra utrustning. Så. Var du beredd att döda då? Ja, man stängde ju av sig själv under det här. Jag levde ju det här livet i 20 år som så kallad yrkeskriminell som man säger då. Och levde på brott och när man levt så länge i det här så stänger man av. Och härdar sig och på något sätt när man... Står i den situationen och kommer till den här slutliga positionen att du står med tungt beväpnad och framför väktare och väntar på polisen så har du bara 2 ord i huvudet och det är att reagera och agera. Och då har du tryckt på off-knappen och stängt av alla dina känslor. Och att den här upplevelsen för rånoffret kan förfölja personen i flera år, vad tänkte du om det? Då tänkte man inte på det. Det skulle du tänka på det i den utsträckningen och känna empati så då har du ingenting i den världen att göra där egentligen. Men sen efter så kommer det ju självklart. Nu när jag har ändrat på livet så är det klart att jag tänker åt det hållet. Mm. Hur påverkar upp det? Men då så utsatte du andra för stora risker men även dig själv för risker. Ja. Inte minst att hamna i fängelset i många år. Ja. Och ändå fortsatte du. Ja. Varför då? Som ni nämnde tidigare så det handlar ju om cashen, men att säga att bara handlar om pengarna, det är ju att gå på ytan. Det handlar om så mycket mer egentligen, liksom, att man inte värdesätter sig själv överhuvudtaget någonting.
för att man sätter sig i en sån situation och inte värdesätter livet så som man borde göra. Fick du till och med en kick av att... Ja, det var i vissa saker var absolut. Det var en kick och det var handlade om cashen. Men hur kunde du motivera för dig själv att du minsann kunde hota dig till andras pengar? Jag började kliva in i kriminaliteten. Då handlade det om aggressioner i låg ålder, redan som 14-15-åring. Sen så gled jag in i den grövre kriminaliteten som 20-åring och uppåt. Och då är du där på något sätt. Då hittar du inte de här ursäkterna till att... Eller du frågasätter inte dig själv. Och du frågasätter inte om det är rätt eller fel. Mm. Utan du gör det bara, för du lever i det. Är Daniel en typisk rånare? Jo, men man får inte bortse från den där spänningskoefficienten. Att personerna i situationen under viss tid av deras liv så är det ju det som ger tillvaron innehåll och mening i mångt och mycket. Det får man inte glömma bort. Sen kommer man ju då kanske, beroende om man har suttit på kåken 10 år, så kanske det bidrar till en växande insikt om att det finns en baksida också. Men det är inte bara pengar, om jag säger så. Pengar är en väsentlig komponent naturligtvis. Mm. Men vad gjorde du med pengarna? Ja, alltså... Om man till exempel rånar en värdetransport och sen så tror man att det är jättemycket pengar, men det är inte så mycket pengar. 1,5 miljon, 2 miljoner och sen så är det 4... Det låter rätt mycket, tycker jag. Ja, men så är det 4-5 cyklar som ska dela på det. Plus att en viss del går åt information och så vidare. Så kanske du har 350-400 fickan och så mycket är det inte till slut. Så att pengarna och leva i sånt, alltså jetset liv om man säger så, kostar ju också. Ja, hur levde du då? Nej, man levde bra. Jag har inte till exempel lagat mat på i hela mitt liv. Det är först nu när jag har vänt på alltihopa som jag står i köket. Så att restauranger och bilar och det är liksom det kostar. Mm. Men sen slutar du? Ja. Varför sen, då? Nej, jag var tvungen att fly till Thailand eller fly från Sverige. Så att jag åkte till Thailand och var tvungen att vistas där ungefär 2,5 år. Och i den resan där så fick jag ett helt annat perspektiv på livet. Och, du fick uppleva fattigdom där? Ja, jag levde en total misär i Bangkok, då, i gettorna där. I 2,5 år, nästan 3 år. Och det var där som jag skrev min bok och det var den som bland annat räddade mitt liv. Men du har ju ändå begått väldigt många brott som du inte har dömts för. Ja. Hur känns det? Ja, det känns både tufft, men samtidigt så måste jag se som att jag måste gå vidare. Jag försöker göra bra ifrån mig nu istället. Jag vill lyfta fram att det inte är glamour i den här världen. Mm. Att det är 1% glamour och 99% skit. Men du är ändå inte beredd att erkänna allt och ta ditt ansvar? Nej, det är jag inte. Det är jag inte. Utan jag gör på mitt sätt nu. Känns det som att jag skriver de här böckerna, jag föreläser och jag... vill arbeta i förebyggande syfte, helt enkelt. Så. Mm. Är det så? Det måste vara om man ska lämna den kriminella världen. Kan man erkänna allt man har gjort då? Nej, det går knappast. Aldrig faktiskt, med tanke på att på varje brott som sådana här personer har suttit för så går det flera likadana som de inte har suttit för. Skulle de städa skrivbordet då, så skulle, eller arbetsbänken, då skulle de ju bli sittande för gott. Alltså det, jag köper det. Va? Men alltså poängen då, det är ju att när man väl är den, på det stadiet där man börjar skriva böcker om sånt här, va? Självupplevda böcker, då vill jag påstå att man, då brukar man vara på rätt väg i någon mening ganska ofta faktiskt. Att de böckerna sen inte alltid är... Ja, den slutliga och finala och fullständiga sanningen, det behöver knappast sägas, va? Men det är ett slags fiskhetstecken. Du har gott hopp om alltså att Daniel lämnat den kriminella banan? Ja, för hans egen skull. Mm. Normalt så lämnar man inte sådana där banor nämligen, utan man blir kvar i dem tills man dör. Mm. Men jag vill trycka på det, så att är man inte missbrukare så vill jag påstå att då är man hemma till hälften. Va? För är man missbrukare, då är det stört omöjligt faktiskt att lämna den där typen av liv. Mm. Tack så mycket, Daniel Luthman, för att du kom hit. Tack själv.
Och i kvällens klassiska fall så ska det handla om ett bankrån i gränslandet mellan blodigt allvar och dråplig komik. Och titta nu noga, för efter inslaget så ska ni få träffa en av dem som var med. Det är ett av de märkligaste gripandena i svensk kriminalhistoria. En grodman mellan två bastanta poliser på en banvall utanför centrala Göteborg. Så slutade några rånares dröm om det perfekta brottet och ett liv i lyx. Gamlestadsvägen i Göteborg, eftermiddagen den 29 juli 1965. Polisen har just fått larm om rån och skottlossning i Skandinaviska banken. Det var strax efter klockan två som de två rånarna trängde in i banken där det var fullt med kunder. Ungefär 15 personer, varav ungefär hälften bankpersonal. Verkmästare Rune Johansson, ni stod i kö när de här bankrånarna kom in. Ja, jag stod vid disken för att göra en inbetalning och då det small till. Jag tittade åt sidan och stod en maskerad man med en revolver i handen och samtidigt som skotten small så hoppade över en annan maskerad man över disken. De två rånarna hade tänkt sig en snabb och enkel kupp i det lilla bankkontoret. De kunde knappast föreställa sig det envisa motstånd som väntade. Kassör Magnusson tryckte på larmet samtidigt som en annan banktjänsteman slängde en räknemaskin rakt genom fönstret för att väcka uppmärksamhet hos folk på gatan. Och en annan banktjänsteman slängde en stol mot en av rånarna. I samma ögonblick så hoppade en kund som stod bakom mig hoppa på den maskerade mannen. Och började brottas, då small det skott till och då sjönk han ihop som brottades med rånaren. Kunden som fick en kula rakt genom låret vid rånet var reklamman Nils Nilsson. Ska ni ta och berätta hur det gick till? I och med att jag stod vid pulpeten så kunde jag smyga mig på honom bakifrån, han såg mig inte. Och gjorde ett försök till en nacksving. Jag la höger arm om halsen på honom. Han vred sig ett halvt varv då under den här brottningen som uppstod och så tryckte han pistolen mot låret på mig och då small det och jag kände ett stick, alltså förstod då att det var skarpa skott. Jag kastade mig ner på golvet då och rullade in i ett hörn för att undgå ytterligare kulor. Men kulan träffade inte bara kunden utan också rånaren. Han och hans kumpan, för övrigt utklädd till kvinna, fick nu bråttom och fly från platsen. Under sina kläder bar de grodmansdräkter. Planen var att försvinna spårlöst i Säveån alldeles bakom banken. Men de hade inte räknat med bankpersonalen. Banktjänsteman Jan Tingstrand, ni tog upp förföljandet av rånarna. Ja, det gjorde jag. Jag sprang ner och upptäckte en av dem, pistolmannen. Och han stack fram huvudet därigenom och riktade fram pistolen. Då hoppade över ett staket och sprang över bron. Och mötte honom så att säga på andra sidan. Där jag ropade till honom att han skulle stanna där han var. Annars kastade jag stora stenbumlingar på honom. Men då svarade han, försvinn annars skjuter jag. Jag kastade ändå en stor stenbumling strax framför honom. Men då svarade han med att skjuta mot mig. Hur många skott sköt han? En 3-4 skott skulle jag tro han sköt. Men varje gång tog jag beteckning bakom en barrikad som var där. En rånare lyckades ta sig från platsen. Men den andra, han som råkat skjuta sig själv i foten, blev kvar och gömde sig i vassen medan ett stort polisuppbåd letade efter honom. De hade spänt en tunn koppartråd från den plats där de landade efter simturen. Och tråden var cirka 750 meter lång och fäst i ett polvirke under en bro som är under byggnad. Och meningen var att de med tanke på det grumliga vattnet skulle följa denna tråden till polvirket och sen hålla sig gömda där till skymningen. Dold under vass och kvistar höll rånaren ut några timmar i det kyliga vattnet innan han gav upp. Ja, den här rånaren vi tog nu, det fick vi rätt på senare, han skjuter sig själv i benet. Han har skjutit sig själv i benet? Ja, när han stoppade ner pistolen antagligen så hade han skottskåda i vänster ben. Ja. Och därför var han så matt så han kunde inte gå ut i vattnet.
Han lider blodförlust. Ja, det har han tydligen gjort. Polisen kunde snart konstatera att rånarparet haft en medhjälpare på plats i en motorbåt. Man försökte förmå den gripne rånaren att avslöja sina kumpaner, men när förhören började visste man inte ens vem man hade gripit. Vem är han, den gripne rånaren? För polisen har han uppgivit att han heter Walter Müller och att han kommer från Leipzig i Östtyskland. Men varken på den uppgiften eller på tidsuppgiften när han kommer till Sverige tror polisen. Efterhand började Müller berätta om planen bakom rånet. Müller uppgav igår att han kom hit natten före rånet, som då redan var detaljplanerat. Under natten, dagen före rånet, hade rånarna lagt ut syrgastuber, simfötter och andra attiraljer i terrängen längs två alternativa flyktvägar. Kuppen har som sagt varit mycket noga planerad. Bland annat har Müller och en något kortare kamrat i honom tränat i grodmansdräkter ute i Hovås och på Smitska udden i Göteborg, där de också har samtalat med företrädesvis flickor. Alla planer på att uppträda diskret sprack när de stötte ihop med badflickorna i Göteborg. När polisen efterlyste uppgifter om de två kvarvarande rånarna var det flera flickor som kunde peka ut några personer som tränat dykning vid badstränderna. På så vis kom man också resten av grodmansligan på spåren. De tre rånarna väckte stort intresse i samband med rättegången som hölls några veckor senare. Samtliga dömdes till flera års fängelse och erfarenheten av det katastrofala rånet fick dem att ge upp den kriminella banan för gott. En blev kvar i Göteborg där han fortfarande bor. En lämnade Sverige. Och mannen som greps i duggregnet på banvallen, han släpptes från fängelset 1969 och inledde en helt annan karriär som inflytelserik kommunpolitiker för Miljöpartiet i en svensk småstad. Jan Tingstrand, välkommen hit. Tack. Det är du som är den här blonde ynglingen i reportaget. Du var 22 år, du jobbade på banken. Men varför jagade du efter rånarna som ju faktiskt var beväpnade? När de först hoppar över disken för att komma in i kassan, så blir det ju en liten brottning med kassören där, och då ser jag fram för att hjälpa till. Men då stod den andra personen utanför med två pistoler. Mm. Och då fick jag hålla mig lugn och då stod jag bara och iakttog vad som hände. Men sen jagar du efter rånarna. Du kastar till och med stenbumlingar mot den som skjuter mot dig. Jag till och med kastade en kontorstol efter den ena rånaren här som sprang ut sist då, han med vapnen. Men varför? Jo, det var lite senare i situationen då när jag jagade efter och kom fram till Sävån. Då han sam över Sävån och då sprang jag på järnvägsrälsen över på andra sidan för att ta emot honom. För jag var ju helt säker att vapnet fungerar ju inte när han kommer i land då. Så jag var på väg ner mot honom. Så du tänkte ändå, du kalkylerade med riskerna här? Ja, jag såg inte riskerna då i alla fall. Men då började han skjuta mot mig. Och då tog jag i sig beteckning och så kastade jag då stenar som låg vid barnvallen framför honom för att hindra att han skulle gå i land då. Mm. För att få lite tid då. Vad tänker du om Jans agerande? Ja, allt är ju ståligt. Folk kunde ju faktiskt ha dött. Men det här är ju upprinnelsen av bankrånseran. Alltså det är mitten på 60-talet. Då blir det väldigt populärt att råna banker och postkontor. Och man rånar då 3-4 gånger fler än vad som rånas idag. Men ganska snabbt så utbildar polisen en manual för hur man ska hantera sånt här. Och det överst i den står att man inte ska försöka sig på den här typen av ingripan. Mm. Och det har varit lyckat i den meningen att det är ytterst få personer, alltså kunder och kassörskor och andra, som har blivit dödade i samband med bank- och postrån. Mm. Så det här är någon vilda västernperiod. Det enkla skälet att det är precis när det börjar, så att säga. Va? Så att, sen får man andra riktlinjer. Då hade det här hänt 10 år senare, så tror jag inte att bankledningen hade blivit så glad över ditt inhopp där kanske. Men då, 1965, då fick du till och med en belöning. Ja, vi hade ju inga manualer överhuvudtaget i banken på den tiden om säkerhetsrisker och så vidare. Och när han sköt emot mig... Jag har ju själv skjutit och varit med i skytteförening tidigare. Och skjuta med en pistol på en 25 meters avstånd i det tillstånd som han var, samtidigt som jag rörde mig,
chansen att träffa i minimal. Det är bara du ser det i sån här cowboyserie där de från höften skjuter och träffar de här små burkarna. Så chansen upplevs som väldigt liten då. Men vad fick du för belöning? Det stämmer. Jag och den här kunden som kopplade rånaren då, vi fick i belöning 2000 kronor var från banken och försäkringsbolaget för rådigt ingripande som det heter då på den tiden. Och det var inte mycket av säkerhet på banken då på 60-talet? Det enda säkerhet vi hade direktlarm till polisen och det har alla kontor fortfarande. Men något skydd för pengar och så vidare, det fanns inte på den tiden. Vi hade en liten glasskiva som var 15-20 cm hög framför själva disken. Och det var ju bara för att de som kom till kontoren och såg en bunt pengar liggande på insidan att de inte skulle sträcka sig över och ta den här. Det var enda skyddet vi hade. Mm. Förra året så genomfördes 77 bankrån enligt Brå. Just det. Men under de här åren så är det flera hundra. Va? Ja. Men sen så sätter bankerna igång och posten. Man lägger ner kontor som blir rånade ofta. Man bygger in kassörskor och så där och försvårar det hela tekniskt. Så, och då sjunker det ganska stadigt faktiskt. Och idag så har vi ungefär fjärdedelen så många rån mot post och banker som vi hade då för 35-40 år sedan. Och så har vi naturligtvis då de här säkerhetsmarginalerna som där, med all respekt och sådär, men det är ju rena skräcken för en polis. När det händer saker så är det alltid sådär. De här, när vi har haft sådana här personer, kunder, kassörskor och så vidare som har blivit ihjälskjutna oftast då i samband med rån, så har det just varit att de inte snällt och vänligt då har gjort precis som de har blivit tillsagda, utan de har försökt på olika sätt att ingripa. Och något sånt här skulle du inte göra idag i alla fall? Är det så att det? Jag tycker han ser skrämmande pigg ut. Ja, är det så att rånen är betydligt grövre idag och vi har ju narkotika och så vidare i bilden och de är ju så omtöpplade att man vet ju inte ens vad som händer. Så att idag hade de inte ingripit på det sättet, nej. Tack så mycket, Jan Tingstrand, för att du kom hit. Tack, vad trevligt. Senare i programmet om genombrottet. Hur det gick till då polisen i Skåne lyckades lösa mordet på 10-åriga Helene Nilsson efter 15 år. Vi har talat en hel del om rån, men det finns andra som försöker bli rika genom att förfalska sedlar. Det här är ett större problem i Europa där polisen varje månad upptäcker 70 000 falska eurosedlar. I Sverige avslöjas 1 000 till 2 000 falska svenska sedlar varje år av experterna på kriminaltekniska laboratoriet. Här har jag kopierat upp ett antal 20-lappar. Vad säger du? Ser de äkta ut? Ja, bildmässigt så liknar de ju äkta sedlar om man tittar på dem. Men det finns inga säkerhetsdetaljer och de känns helt fel. Jaså? Och det här är ganska vanligt att man kopierar sedlar på det här sättet. Men man ska vara lite försiktig med det för att vi kan faktiskt spåra dem här och se var de kommer ifrån. Kan ni? Jajamensan. Okej, då får ni väl göra det då och se om ni lyckas. Här är exempel då på falska sedlar som ni har fått in. Mm. Vilka är vanligast? 50 och 20 kronor sedlar som är det vanligaste. Man accepterar sedeln på den bildmässiga likheten helt enkelt. Berätta, hur avslöjar man de här då? Knepet för att avslöja en falsk sedel är att känna till hur äkta sedlar ska se ut. För falska sedlar de kan som ni ser se ut precis hur som helst. Och med en kombination av olika tryckmetoder som gör att man får en speciell strävhet och känsla i äkta sedlar. Vattenstämpel har du va? Ja, vi har ett vattenmärke. Det är ett vattenmärke som man tillverkar när man gör pappret. Och det stämpel är mera det som förfalskarna håller på med. De trycker eller stämplar på imitationer. Här finns det inget märke? Nej, inget vattenmärke och ingen säkerhetstråd heller. Man tittar helt enkelt på den bildmässiga likheten och accepterar sedan så att man kontrollerar inte de här sakerna. Känner du igen den där? Nej, det gör jag ju inte.
Nej, det är en brasiliansk 1000-kronorssedel som blev ogiltig 94. Som man har raderat kemiskt och mekaniskt och tryckt på svenska epitet. Och sen har man då betalat ryska tjejer i Ryssland med vad man säger är svensk valuta. Men i Sverige skulle den ju inte vara gångbar eftersom man vet att vi har inte haft en sån 1000-kronorssedel. En riktigt bedräglig förfalskning. Vi har den här 200-euro förfalskningen som är den absolut bästa alla kategorier vi har sett. På baksidan av de högre valörerna av eurosedlar så finns det en optisk varierbar färg som skiftar mellan rött och grön. Och på den här förfalskningen så har man inte samma färgförändring. Det skiftar lite grann i nyans, bara ljust och mörkt. Men om man lägger ner så mycket arbete på att förfalska en sedel, då börjar det bli ganska dyrt väl? Det kostar en del, absolut. Och det har vi märkt att förfalskarna har insett att den här nivån, det behövs inte. Kan du se vad det har stått i överkant där? Normalt sett ska det stå Sveriges Riksbank. Sveriges Television har det stått. Ja, jag hade en diskussion med en rekvisitör som inte var särskilt talför på Sveriges Television för några år sedan och undrade om han hade tappat bort någonting möjligen. Som har tryckt upp den för att använda sin tv-produktion då? Ja, det är väl inte omöjligt. Och så har den kommit ut i handen? Ja. Och sen den här sedeln, den var fram till för några år sedan beställningsbar på internet. Det är alltså lättklädda herrar kan man säga. Mm, det stämmer. Det. På 600 toiron så är det herrar och sen finns det en 300 toiro med lättklädda damer och en 1000 toiro med lättklädda par. Det här är en sedel som jag fick in där har man bytt ut till Mona Lisa porträttet och den är vit på baksidan. Så det här tänkte jag, det här kan jag köpa. Det måste vara okänligt försök. Den här kan ingen lyckas prångla ut. Men jag kollade upp var den kom ifrån någonstans och man har alltså lyckats handla för även den här sedeln. Var då någonstans? I en ort i närheten av Norrköping faktiskt. Finns det andra varianter på smarta bedrägerier? Ja, det finns en uppsjö och ett av de mer fascinerande bedrägerierna är de här svarta papperslapparna. Och det går ut på att man har ett antal svarta papperslappar, helt vanliga svarta papperslappar, som man har färgat in för att man har fört ut dem ur något land och det fick inte synas att det var sedlar. Och sen kan man då tvätta bort den svarta färgen och få fram äkta sedlar. Och sen då förväntas offret då att köpa de här svarta papperslapparna som man då tror är äkta sedlar. Och sen visade det sig då kanske att det här vita pulvret som man behöver för att tvätta de svarta papperslapparna är jättedyrt. Så de kan betala hundratusentals kronor, miljonbelopp ibland. Ibland visar sig vara C-vitamin. Okej, har du kunnat spåra mina kopierade 20 lappar? Ja, det har jag faktiskt gjort. De är tillverkade i en Canon IR C5185i med serienummer TQS00287. Och den kopiatorn finns i Frihamnen i Stockholm. Och det är ju där vi jobbar. Ja, fantastiskt. Hur gick det till? Ja, de där detaljerna kring hur det här går till, det är vi inte så pratsamma om. Det är ju en poäng att man känner till att det här systemet finns och verkligen fungerar. Men hur vi gör för att få fram den här koden, det pratar vi inte igen om. Hur grovt brott är det att förfalska sedlar? Det är, straffskalan är hög. Det är upp till 8 års fängelse för penningförfalskning. Och det är väl den kopplingen som inte görs alltid när man tycker att det är ganska lätt att framställa någonting som liknar sedlar. Och kan man då göra det hemma till exempel så upplever man väl inte att det är ett så grovt brott som det är. Ja, men det är kanske lika bra att jag river sönder de här nu då? Det tycker jag är en bra idé. Och när jag skulle kopiera en 500-lapp och en 100-lapp, då blev det så här. Kan man tänka sig. Brottet är fullbordat så fort du har gjort de där sedlarna. Så att vi får väl ordna någon vikarie under resten av programmet här. Ja, fast det här gick ju inte. Det är alltså moderna kopieringsmaskiner som är programmerade så här. Så att det inte går att kopiera högre valörer. Ja, precis.
Ja, det där ska man låta bli, så. Ja. Något helt annat då, då. Vem tror du blev bästa polis på film när tittarna fick välja? Jag kan tänka mig att det är, alltså det är typ Persbrandt kanske, ja. Kanske det, ja. Helt rätt. Ja. Jo, nej, men Mikael det... Persbrandt, ja. I, som Gunvald Larsson, ja. I Beck-filmerna. Precis, för att han är ju dramaturgiskt intressant, va? Ja. Däremot är han ju inte trovärdig, men underhållningsaspekten, då sätter man ju det första framför det andra. Jag skulle inte ha röstat på honom. Du kanske skulle rösta på den här. Nej, verkligen Inspector inte. Inspector Barnaby kom tvåa när tittarna fick välja. Det är som sagor för vuxna barn. Nej, då är i så fall väljer jag nog Persbrandt. Jag är inte minst på de här skådespelarkvaliteterna. Men, tredjeplatsen då, den knep faktiskt Kurt Wallander i form av Rolf Lassgård. Ja, det ser jag. Det är ju också en omöjlig polis. Marken Persbrandt eller Lassgård är ju lyckligtvis polis. Det skulle se ut. Du underkänner tittarnas smak här. Nej, det gör jag verkligen inte. Jag har all förståelse för tittarnas smak. Men poängen är ju den, va? Att man ska inte räkna med att få beskrivet för sig i såna här sammanhang, alltså tv-serier, poliserier, att realistiska miljöer och realistiska personer, utan det handlar om att skapa spänning och underhållning, och det är någonting helt annat. Polisarbete går i mångt och mycket ut på att inte skapa spänning och underhållning. Det var i alla fall 800 eller över 800 tittare som röstade. Inte lika många, men ändå en betydande skara har skickat frågor till dig, Leif. Mm, mm. Ann-Britt skriver så här. Vilket är det vanligaste mordvapnet? Det kan vi lyckligtvis allt om. För att jag har en utmärkt medarbetare då som har ägnat år av sitt liv åt att utreda detta. Och det vanligaste är kniv. Det förekommer vid ungefär 45% av alla mord och alltså fall av dödligt våld, mord, dråp och dödsmisshandel. Sen på andra plats så kommer skjutvapen 15-20%. På tredje 10-15 så kommer det klassiska trubbiga föremålet som kan vara lite utav varje som duger att slå någon i skallen med. Och sen resterande 25% är då hand- och fotvåld, strypning, kvävning. Så att, och det summerar då till 100%. Bert Turesson, han skriver så här. Varför trycker poliserna ner huvudet på misstänkta brottslingar som kliver in i polisbilen? Ja, det är av omsorg om dem, att de inte ska råka dunka. Det är ju ofta personer som är lite då uppjagade och sådär. Att de inte ska slå skallen i dörrlisten där. Så att, det är en vänlig gest. Det har man ju snappat upp i polisfilmer också. Ja, det trycks en väldigt massa huvuden. Men trycks, alltså det är man för undan huvudet för att måna om den omhändertagna eller gripna. Ja. Som kanske inte är i bästa skick att klara det själv. Elias Frank undrar, hur många ouppklarade mord finns det i Sverige? Ja, sådana som har kommit till polisens kännedom, det vet vi ju. Om vi tar dem då som inte preskriberad och där gärningsmannen inte är lagförd, så är det någonstans mellan 400-500. Sen finns det naturligtvis sådana som aldrig har kommit till polisens kännedom för att man har missat dem helt enkelt. Mm. Till sist här, Thomas, han undrar, du verkar väldigt kunnig. Har du allt i huvudet eller läser du på? En del har jag i huvudet, men jag läser ju hela tiden sånt här sättet. Det är ju min återkommande lektyr, va? Det är på gränsen till enfaldet, det är i stort sett det enda jag läser. Mm. Och så är du ju också professor. Ja, vars. Det ska man inte. Man kan lära sig mycket av att umgås med professorer, det kommer du att märka. Jo, jag tycker jag märker det efter några program. Ja. Bland annat så har jag lärt mig att tips från allmänheten kan vara avgörande i en polisutredning, eller hur? Ja, det vill jag påstå. Tips är bra. Ja. Problemet är att det går så förskräckligt många ointressanta, värdelösa eller rent missvisande tips på det där tipset som gör att allt plötsligt kommer på plats. Mm.
Och det ska vi berätta om nu, för det var ett tips som var avgörande när man efter 15 år lyckades lösa mordet på Helene Nilsson och Jannica Ekblad. Det var kriminalkommissarie Per-Åke Åkesson som tog över en flera år gammal utredning. Och han tillsatte då en grupp med skarpa poliser som till en början också de gick vilse. Men sen fick kriminalinspektör Monica Olhed Hansson ett tips som löste fallet. Och det här är deras berättelse. Det är ett av de mest uppmärksammade fallen någonsin i Sverige. I mars 1989 försvinner Helene Nilsson från skånska Hörby. Hon hittas 6 dagar senare, våldtagen och mördad. I augusti samma år hittas Jannica Ekblad på en rastplats utanför Hässleholm i Skåne. Även hon mördad. Polisutredningen blir omfattande men länge resultatlös. Gärningsmannen kan inte hittas. Herregud, jag har inte sett flickan förr. Jag kunde inte någonting om Helene-utredningen tidigare, hade aldrig jobbat med den. Så att för att kontrollera vissa, ska vi säga, fakta eller uppgifter så plockade jag upp lite handlingar från arkivet i Malmö. Och det kom ju fler och fler pärmar upp och sammantaget är väl utredningen på 50 000 sidor ungefär. Och när jag läser utredningen så kommer jag till några, en yngling då som bodde i samma område som Helene. Han hade under den här veckan haft besök av sin kusin och de hade varit tillsammans. Och ser också att de har berättat 2 helt olika versioner om vad de gjorde den veckan. Och det var mycket märkligt för mig. Under tiden som vi höll på att jobba med de här kusinerna så träffade jag en kvinna som då fick veta vad jag jobbade med. Och då berättade hon för mig att hon i många år har haft tankar kring det här med Helene-mordet. Och då berättade hon om en person som hon hade arbetat tillsammans med. Hur han uttryckte sig och vad han sa om kvinnor. Hon berättade om att han hade varit på sjön och berättat om att han hade haft sex med unga flickor. Och den personen hon tipsade om, det var Ulf Olsson. Tunga bevis hos åklagaren är DNA-spår. Spår av mannens sperma har hittats i Helene. Det var alltså ett stort genombrott och det var helt nödvändigt. Och det gav oss helt andra förutsättningar för att lyckas ringa in en gärningsman. Så småningom släpptes kusinerna, för vi kunde ju inte styrka att det var de som hade gjort det här. Och så småningom fick man ju också den här DNA-profilen där de slutligen blev helt avfärdade. Vi skulle topsa då alla de som hade varit intressanta tidigare för polisen. Och sammanlagt så hade vi resonerat om 28 personer som skulle topsas. När den här listan blev färdig så fanns inte Ulf Olsson med på den listan. Och jag hade tagit upp det här med Per-Åke ett antal gånger. Men just då tyckte väl kanske inte han att det var så intressant. Alltså jag såg ju hennes poäng. Men enligt min uppfattning så räckte det inte upp till nivån, alltså skälig misstänkt. Som var kraven egentligen. Jag hade ju ett antal gånger tagit upp det här. Och det slutliga var väl när vi satt i mötet allihopa. Förmodligen kunde han väl inte säga nej just då. När jag tog upp namnet Ulf Olsson när han hade gått igenom hela listan. Monica knuffade mig på armen eller sånt där och sa just det där Ulf Olsson. Så då kom det med mig. Men det är fantastiskt. I efterhand så fanns det också mer uppgifter. Men då var ju det helt avgörande, Monica sa det. Helt avgörande. Nu är vi alltså dagen före midsommarafton vill jag minnas att det var. Jag hade tagit lite ledigt på eftermiddagen och var hemma i trädgården. Chefen för tekniska roteln i Kristianstad kommer med sin tjänstebil och går fram till mig och säger till mig att jag ska byta om. Jag tänkte, varför ska jag göra det?
Vi har fått träff, sa han. Då säger han att det var en av mina. Gissa vem? Direkt så börjar vi undersöka möjligheterna att få ta del av ett arbete i hans fritidsstuga som han hade bott i 89. Och en dag så ringer teknikerna från stugan och säger att de hade fått träff på blod. Vi hade analyserat blodet och funnit att det var Jannikes blod. Så fick vi genom det alltså den absoluta bekräftelsen på att det är sannolikt samma mördare, samma gärningsman vid båda morden. Och det här är ju ett av de största, om inte den största så att säga, händelsen eller uppklarade brott för mig. Jag tror att Hörby började andas igen när man löste det här mordet. Nu hade vi funnit Helen och Jannikes mördare. Och visst, det är absolut det viktigaste som jag har varit med om och det största. Och det är många andra som har uttryckt alltså, den storhet och hur viktigt det var att Monica fick in det här tipset. Och det här var ju den största polisutredningen sedan Palmemordet och det löstes med ett tips. Ja, det är visst en av de största efter Palme, men det finns många som är lika stora. Men det är riktigt, det löstes av ett tips, ja. Om man hårdrar det då, vad var de där 50 000 sidorna värda? Ja, med facit i hand så är ju det som står där av saknar intresse. Ulf Olsson dyker ju upp just på det här viset och då visar det sig då, för det hade man misstänkt länge. Det fanns stora likheter i modus operandi och sådär. Att det var samma gärningsman vid Helen som vid Jannike, det hade många trott ganska länge. Men nu får man det bekräftat och rent tekniskt genom att man då säkrar hennes blod till att börja med i hans bostad var det väl som man vid den tiden. Så att det vill jag påstå, det var så nära det totala genombrottet i ett spaningsmord som du kan komma. Mm. Hur ofta får en kriminalare vara med om det? Nej, det är inte ofta skulle jag veta. Det är ju lagarbete. Va? Men, jag känner ju Monica och Per-Åke och vi har ju pratat om det här många gånger. Ja. Amerikanerna har ett speciellt uttryck för det här. Nämligen att om en polis vederfars den här nåden, då har han då fått vandra in genom den polisiära pärleporten. Och det är väl på den nivån kan jag föreställa. Är det inte till och med så att du har lovat att bekosta en staty över Monica här för hennes insatser? Det borde egentligen sitta ryttarstaty utanför polishuset, men hon avvisade det. Och det kanske är klokt, va? Det finns ju en del avundsjuka och sådär inom kåren. Men som enstaka insats så vill jag nog påstå att det är unikt. Och det är bara gratulera. Och med den slutar vi för ikväll. Och kom nu ihåg att ni kan skicka tips till oss om ni vet någonting om rånet mot Bengt Norman som ledde till hans död. Eller om du vill ställa frågor till Leif. Och så är vi tillbaka nästa vecka och då ska ni få en unik insyn bakom murarna på Kumla fängelset där landets farligaste förbrytare sitter. Vi ses då. Hej så länge.